Så vilket kom först? Var det låten maraton eller var det tanken att springa loppet imorgon? Jag tror egentligen inte att det spelar någon roll, för loppet betyder allt. Du växte upp i Växjö. Kan man växa i Växjö? Men ditt riktiga namn är Hans. Hans Schäffer. Från Hans Schäffer till Ypsilon. Jaha, mitt herrskap. Nu tar vi 2 minuters paus. Vad är det om Colombo? Ett namn. Bo Henrik Hellström, säg det då. Vad ska det här betyda? Vem är ni? Vi behöver inga poliser här. Hur fan vet du det? 2 minuter. Bo Henrik Hellström. Hellström? Hellström? Aldrig hört. Han samlar på dig. Foton och grejer. Utmärkt, ett äkta fan. Kan jag alltid hoppas. Tänker du springa i dem där? Då kommer du inte långt. Ypsilon. Varför ner? Varför inte? Hans Schäffer låter väl häftigt. Från Växjö. Ja, absolut. Varsågod. Självklart.